startar vi streamen. Varför går jag inte live? Eller? Jag är live. Vad jag tror att jag är live. Vänta, vi är live just nu. Välkomna tillbaka till en helt ny stream här på min kanal. Idag kör vi med mig själv typ så. Det är nice. Kommer hålla koll på chatten på ena skärmen. Drar över den här dit och sådär. Sådär full skärm och så koll på chatten på ena skärmen. Drar över Liverpool! Den. Kung är du att du är inne? Tjena. Mitt bena liksom. Drar över. Det är nice att ni är inne, riktigt nice alltså. Jag är ready rappar. Sekunder, Liverpool kommer in på en gång. Kung är han alltså. Liverpool, glöm inte att lämna en like. Har det allmänt gött liksom. Kom ihåg det är nice inne på streamen alltså. Så. Glöm inte att lägga en follow om ni vill ha. Liksom vara med. Grafiken bra eller? Ska dra över den här och se här. Grafiken är bra. Nej, grafiken är inte så bra. Eller vad tycker ni i streamen? Det är ni som avgör ju. Vi drar Fatal. Vilka vill vara med? Det är bara att dra. Jag får där. Fock på det eller? Det är fock på mig också så. Jag kan tyvärr inte göra något. Han drog. Eller han är kvar med. Ouch. Han taggar mig sönder. Agent 28. Nej, vilken alltså, oh my god. Han är John Wick, alltså. Jag har blivit dödad av John Wick 2 gånger i rad. Förra gamet en. John Wicken dog. Stickar ifrån gubbe. Jag vill inte ha något att göra med dig. Sätt mig här. Nej, han är här. Nej. Det kommer personer där. Hur såg han mig? Okej, det är död också. Okej, det är död också. Yo! What's up liksom? Första matchen, oh my god. Så nu står det för att jag seg damerna och skit i. Kommer jag kanske köra Say the Word lite senare. Dansa under hör mig. Det är bra. Second mode. Yeah, get my flex in my M and it goes him. Get my flex, get my M, get my freaking M. See,
M, C, D, F, G, C, D. Ska byta pickaxe. Nej, fan vi hann inte. Vi hann inte byta pickaxe, killar. Fan. Liver, är du fortfarande inne? Eller vilka är inne? Skriv i chatten de som är inne. Riktig kungar är ni då. Om någon är inne, då är ni riktiga kungar. Ey, flex from my ammo. Ey, detta skin är fett nice med detta skölden. Oh my god. Ey, har du testat den här kombon någon gång? Du, money, ja. Money, ja. Money, ja. Du rödde block, killar. Money, ja. Okay. En unbox, nice. 2 unboxes, nice. Okej, jag kommer. Det är folk på mig också. Här inne. På mig här, hjälp mig här. Jag är död, jag är så död. Alltså det är ett rocket launcher! Vilken alltså, oh my god. Den här snubben alltså, han är fett dålig för att han har rocket launcher. Ey, ta 99! Jo. Ska bara byta pickaxe så. Men så pickaxerna, det här accountet är mycket bättre än mitt liksom. Ja, som ni ser, bäst i hela världen. Man kan typ säga att det är mitt liksom, ja. Min gamla account är så. Vad tog min gamla account? Vänta. Danson vi kan köra kreativ. Danson vi kan köra kreativ. Danson nu om vi inte ska köra kreativ. Okej då. Vilken jävla den party. Ingen här, wow, så himla cool jag är. Det kommer många vilja spela med bara på grund av att de är galdiga, på grund av att jag är duktig. Eller detta bara. Ey, du tycker om mitt account. Gör så här, nicka då. Nicka om du tycker om mitt account. Ska jag nicka om jag tycker om ditt account? Ja. Tycker om det.
say do you hear? Me apologies. Jag har inte varit inne på mitt account på en hel dag. Minuter, bara en som skriver. Hej! När jag sa så. Hej Filip! Åh, det är du! Yo, what's up? Det är jag, Gontik, you know. Show Filip. Eller Filip. Ja, show Filip. Kunde du att du kan vara inne? Gå för det där huset. Du! Hallå, du kan gå för det där huset. Okej, jag skiter i. Hallå, du kan gå för det där huset. Göran, skriver han på Discord. Eller vad fan, jag vet fan inte. Du går för det där huset där bakom dig. Sluta stå still, det gör mig rädd. Filip, vad så kunde du att du kan vara inne på min lilla fula stream? Hey, what's up? Och så säkert. Filip, är det kvar? För att alla bara livar. Alla bara kommer in livar. Han är kvar. Nej, han är fan. Oh my god, du är kvar! Kung är du! Hallå, gå för det där huset. Vad gjorde du? Var du på toa? Var du på toa dansa? Okej, han var på toa. Jag blev rädd när du stod still. Jag bara, har det hänt något? Hej Filip, bara fråga, är det bra grafik eller på streamen? Du får säga om det är bra grafik. För mig är det skitdåligt alltså. Är det folk där? Ska jag komma till dig? Vad? Ja, jag ska komma, okej. Åh, du har chug splashes. Vänta, oh my god, kolla. Nu ska det är så där bilden är lite. Jag vet alltså nej, det är därför jag stretch. Det ska vara så. Om inte jag kan fixa att det inte är stretch. Så kolla nu så vänta. Nej, what the fuck? Nej, så ska det inte vara. Det är fett fel. Och så transform. Nej, jag vet faktiskt inte, sorry. Kan du ta bort din marker? Tack.
Alla jobb här nu. Okej. Yes, nu. Vänta, är det fukt där? Dansa om det är fukt där. Dansa inte om det är fukt där. Eller vad fan säger vi? Och det är ingen där. För att du dansar lite. Cozy. Cozy. Cozy game. Vad? Cozy. Ska jag sätta ut den? Unbox. Nej, jump flashes. Jaha. Jag fattar i fall inget vad du menar. Jag vet, jag är så där trög ibland. Det var rätt stort att jag gjorde så. Nej, tyvärr. Men alltså, jag kan fixa. Men ja, den är fett jobbig ibland. Den blockerar typ alla. Eller tar emot typ alla så. Oh shit, det är för här. Vänta, är det bakifrån också? Är det 100? Pusha. Släck den till. Vänta, låt mig ta. Jag har ett direkt. Död, så. Tack. Det ligger minis. Fan. Ja. Det låg ju ändå bara en skada på. Ta dem dit. Jo, kom nu. Jag vill ta lite coaching. Vill ni att jag ska ha nice? Skriv i kommentarerna då. Jag håller min sån här. Det är ju fruktad. Taggar 100. Pika mig din ost. Pika mig din ost. Du är där nere. Ja. Pika mig då. Pika igen. Din ostunge. Låt mig ta han. Han är jättebra. Låt mig ta han. Tack. Han hade köksflash. Kom, han hade köksflash. Take den. Har du 2 kills, dansa? Okej. Jag med, vi har 4 kill. Det är nice. Ja. Filip
Okej, vill du att jag ska ha Nightbot eller? Eller vill du bli min Nightbot? Jag kan göra det till mod. Om någon frågar min Epic kan du bara skriva det liksom. Jag kommer berätta lite saker och sånt. Ja. Skriv Nightbot om du vill att Nightbot ska finnas. Om du vill vara Nightbot, skriv Nightbot nummer 2 då. Ja, jag kan hålla minisarna. Jag håller minisarna. Hoppas att vi får en win, eller? Nightbot. Okej, jag ska fixa Nightbot sen då. Jag ska fixa så att det ser Epic och sånt. Ja, ni vet. Om man skriver typ så här. Ja, eller ja. Detta kan man bara skriva så här. Slash Epic lika med SP understreck. Jaha, det är på svenska. Vänta då. Big chill, okej, jag poppar den. Funkar det? Nej, det funkar inte. Hallå, är du kvar? Det är folk här. Så okej, bra. Det är folk här, jag hörde. Men jag råkar på. Jag hörde bollar. Jag kysste, jag går. Oh my god, vad bra. Du vet, om det dör nu, du är... De skjuter på mig, okej, de är där. Vänta, du fick en, va? Oh my god. Fortsätt skjut, jag går för det. Fortsätt skjut på mig. Vänta, har han gillat upp? Han? Va? Död. Jag ska inte ta all loot. Jag lämnar lite till dig. Ej, folk där. Kom, jag ser dem. Framför mig här. Aj. Va? Jag kommer där inte. De är där inne. Kom, jag kommer sätta trap där. Vart är du? Det där var nära ögat.
medkitar. Hur många är det? Det är 2 medkits. Jag tar in dem här. Jag poppar ett och sen droppar jag ett. Jag ser på. Han har season 2 skin. Och sen är det en annan. Nej, varför skjuter du? Okej, vi är döda. Bra. Vänta, om man pikar med då är han död. Om de pikar igen då är de döda alltså. Okej, de drar. Ska se hur många kills har. 3, 4, 5, 7. Nej, 8 menar jag. Stå inte och dansa nu. För att vi kan bli bara snipade. Lätt. Det är jag och du mot en duo och en solo. Akta dig, akta. Jag har launchpadsen så. De är där, jag vet. Akta. De här. Bra, Britt Mini. Nej, han är jättebra. Åh nej, okej då. De var season 2 båda. De var season 2, alltså de har kört skitlänge. Kolla de kolla skinsen och allt. Det var jättesvårt, alltså de borde vara jättebra på detta spel. De hade ju typ 8 kills så. Jag fixar Nightbot nu. 100 VUX, nice. Nu har jag 900 VUX så 14 days, jag klarar den. Oh my god, jag får fett många saker. Så, nu är vi Nightbot inne. Commandos, custom. Vänta. Custom. Add. /epic. SB understreck VOF. SB understreck. Så sen jag vet faktiskt inte mer. Testa skriva /epic. Vänta, what? Wait a minute, what? Vänta, funkar det inte Nightbot eller va? Kan jag testa? Vänta. Vänta, vad funkar inte Nightbot nu? Jag ställer in det så här.
Nej. Slash Nightbot. Vänta då. Vänta, funkar slash teat. Funkar slash marker då? Inget funkar åt. Nightbot, va? Vad är det med min Nightbot? Vänta. Nu har han livat. Jaha, jag måste nog Nightbot på YouTube. Måste jag nog söka. Där. Funkar Epic nu då? SB Unst. Vänta, slash Epic. Nej, slash Epic. Okej, måste du dras in då? Hej då. Alltså, what? Slash. Alltså du skojar. Skojar du Nightbot, vart fan är du? Ställ in Nightbot alltså. Vänta. Vänta.
Där. Så, nu. Slash. Hon dåt. Vänta, vad skrev du till mig? Eller var det inte du? Jag vet inte. Måste dra. Okej, hejdå. Alltså, oh my god. Det funkar inte alltså, oh my god. Jag har installerat Nightbot, allting. Så nu då. Nightbot, jag hatar dig. Nightbot, jag hatar dig. Fudge också. Och vänta, ja, Nightbot, yes, äntligen. Äntligen. Oh, thank you. Thank you so much. Wake up every morning and
Inte, jag kommer göra så att folk får